redan? Ja, men så har vi inte kvällståget. Surprise. Jag har saknat dig. Hej. Jag tar nog och väntar utanför. Tack, Vibenius. Jag är den gamla. Davira Jovi. Den nya. Vad händer i gruvan? Det var ett ras, men det är inga skadade så. Varför måste du ner till vi rädda människor där? Ingen känner berget som Frigga. Håll det lugn. Hur många är kvar där nere? 108 arbetare och 4 från räddningsstyrkan. Vad är det här för ställe? Det här är vad som händer med Kiruna om vi inte flyttar stan. Vi måste evakuera. Vi har en stor jävla förkastning rätt under Kiruna. Kiruna kommer rasa.